Det tror jag. Okej. Ja, chansningar. Det var bra. Det är chansningar. Det är helt tomma. Ja, vi får se det här gången. Vad hände nu? Vem var det som just var nu? Vem var det som ett ögonkast får mitt huvud helt i sten? Vem är du? Jag undrar ju. Men då hör jag någon som säger hej Helena, vad kul att se dig. Hej, hej, hej Helena. Tills att du försvinner. Ifrån håret ner till benen. Jag vill alldeles vara i kvällen. Hej, hej, hej Helena. Och ikväll så ska jag brinna. Om att få en chans, jag vill ha en dans med dig, hej, hej Helena. Hej, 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 hej Helena. Explosiv och impulsiv och hon är vacker som en dag. Och jag hoppas att du kanske vill dansa med en sån som jag. Jag frågar nu, jag undrar ju. Men då hör jag någon som säger hej Helena, vill du dansa med mig? Åh nej. Hej, hej, hej Helena. Vänta tills att du får sena. Ifrån håret ner till benen. Jag vill alldeles vara i kvällen. Hej, hej, hej Helena. Men så ska jag brinna. Om att få en chans, jag vill ha en dans med dig, hej, hej Helena. Med dig, hej, hej Helena.